med målslagen. Han är inte offside. Jan! Där ner på Mossa. Rätt ut! Petter Soelberg är 2-1. Petter Soelberg! Och sen har ni också nyförvärvet Petter Soelberg som gjorde en väldigt bra debut för er mot HTFF. Vad kommer Soelberg betyda för er? En hel del hoppas jag. Han har tydliga uppgifter för matchen så att det är upp till honom att inneprestera. Vilket jag tror att han kommer att göra. Han bidrar också inte bara med fotbollskompetens men även med ledarskap och karaktär. Vilket är något som är viktigt om man ska ta resultat i fotboll. Det är Sollberg med vänsterfoten och inlägget kommer då till honom. Här så kommer en jättemöjlighet. Brian Spann i mer eller mindre friläge och kan... Dagen har inte offside. Jan! Där ner på Mossa. Rätt ut! Petter Soelberg är 2-1. Petter Soelberg! Soelberg i stolpen. Kanten, här finns det nu mycket yta för Soelberg. Soelberg med inspelet in i straffområdet och på bortrytan. De har offside på Soelberg, så blir dock inte fallet. Soelberg med inlägget skarvas vidare. Jakta från Haninge, inlägget till Bramen. Garvas av en Umeå-spelare, Soelberg då, lyfter in det mot bortre. På rätt sida sidlinjen, nu kommer... Det är avslutet i kryss. Så det är Soelberg som vinner boll. Efter lite halvdant försvarsspel från Motala sida. Sollentuna som har gjort 3 förändringar. Totalt då. Soelberg hittar den bollen in. Soelberg. Ja, inlägget är bra men han tajmar den lite fel. Spännande om man inte nådde för. Forward-spelare ligger på i rygg. Fin löpning också av Petter Soelberg som får tillbaka bollen. Det är Jenner då på bytkant. Tappar boll i ett farligt läge. Och här finns det nu skottläge. Ja, fin touch. Men den där förs vidare och in centralt kommer bollen. Men... Överdomaren utan inkastet är för Sollentuna som kan kasta snabbt. Och kan kasta på Soelberg som tar sig förbi. Soelberg har det genom med sig bakom sig. Snett inåt bakåt. Vad kommer här? Avslutet. In i straffområdet igen då för Haninge. Och så kommer bollen in i mitt. Den fortfarande in i boxen. Kommer inlägget mot Soelberg. Soelberg tar ner den och skjuter. Men vilken räddning har han missat. Och så Bissek kletas i mål. Då är det väl. För sig själv. Check har avslutsläge. Check till Soelberg. Och så på returen vill Sundgren med tidigt inlägg. Och här är jättefarligt och chansen. Och räddning och kick. Tidigt inlägg och den går. Andra ytan. Och så den här genomstickaren och så avslut. Bra räddning. 2 gånger om. När Soelberg får chansen på returen. Sparka ut den bollen. Ut på vänster, där är det mycket. Ett par minuter slutstillägg, det kommer vi att ta. Här kommer skottet som är tungt. Haninge som hittar lite kombinationer, inte minst offensivt från Karlstadsen. Johannesson äntrade planen lagom här till den andra halvleken. Kommer... Sollentuna med allt mer boll. Och så kommer ett inläggsförsök, men... Rickar inte rätt på medkamp. Soelberg trycker till... Andra läget. Gren. Läggs den bollen. Sån. Här finns... Lär vi nog få i tilläggstid. När Haninge då kommer fram till ett anfall här närmast. Soelberg sätter en längre yta. Kommer det ene där. Blockar ner den. Får han... Mellan lagdelar i Vasalund.
Ett inlägg mot första stolpen. Bra spel, men lyckosamt. Sollentuna kan vända. Gå längs backen. Hamnar rätt i famnen. Det är mindre än en kvart kvar. För övrigt notera. Medspelare ute till vänster. Söderström följer med i anfallet också. Starkt av Solberg. Se Eskilstuna. Tackar Kijort. Fin vändning också ut på vänsterkanten. Och så krossen kommer ut. Jävligt fel träffe för Mikaele. Då kan han vinna lite tid också. Håller han vid hörnflaggan. Eller vad gör man? Jo, man låter det avvaktas lite. Solberg, Täby ligger inte på. Kortsida för Solberg. Han har spelat gediget med matcher under för säsongen när Haningen och andra... Söderström, Capotondi. Soelberg. Soelberg söker läget. Får se hur de hanterar halvlek. Nummer två hade ju sällan på slutet. De kliver av mållösa Motala. Lindgren Grisenius får inget gehör där. Sandell. Upp mot Spann. Kan Soelberg komma istället? 24-åringen. Guame, som är på lån ifrån Elfsborg, har 6. Sant. För övrigt två lag med... Wallin ska få tillbaka den bollen ut här. Men de får ingenting med sig här gratis. Och tala med stolpar och allt bort runt målen. Lundgren och Rickson Mansiamina har 2 mål. Vilken chans att prata då med Petter Soelberg som sa så här om förra matchen. Men jag tyckte det var en helt okej premiärmatch. Det var, vi hade mycket som vi gjorde bra och en del som vi i veckan har jobbat på för att förbättra inför den här fighten och resten av säsongen. Så helt klart en godkänd debut både för laget och för mig själv. Nu blir jag nyfiken, vad var det ni jobbade speciellt på? Men det kan vi inte gå ut med i tv eller... Nej, men vi slipar på lite detaljer, framförallt i offensiven. Vi vill skapa ännu mer och har väldigt mycket kvalitet på de offensiva positionerna. Så vi vill få ut ännu mer därifrån. Så det var framförallt det. Jag tyckte att det var ganska bra i början mot Karlstad, men sen så tog de över lite grann tycker jag. Var det tröttet eller var det matchovana? Nej, jag tycker vi är ett bra tränat lag, så kanske där framåt slutet blev det lite trötta buggar på många, men jag skulle nog inte säga matchovana, utan Karlstad är ett bra lag, det ska man inte sticka under stolen med, utan och hade skapat lite bra målchanser. Ja, hej Petter. Hur känns det efter första halvlek? Nej, men jag tycker det ser bra ut bitvis. Vi trycker ner dem och skapar mycket chanser och håller i bollen när vi ska göra det och är väldigt kompakta och defensivt och jobbar hårt, så bra första 45. Jag har ju lyft fram dig och Gustav i det andra laget. Nu får du honom på kanten, i alla fall i slutet på första halvlek. Annars har du gått runt dina försvarare nästan hela tiden. Hur ser du på det? Nej, det är bara att utnyttja speeden jag har. Och jag har bra spelare bakom mig som lägger bra bollar. Så det är bara att fortsätta. Vi måste bara få in slutprodukten och dunka in några till. Jaha, Peter har bollen en del men tycker att de är ofarliga. Nej, vi vet att de är starka och bra i huvudspelet och slår mycket inlägg och så. Det är det vi får se upp med liksom. Men jag tycker vi har gjort det bra hittills, så vi kommer upp och de får inte riktigt tid med inläggen och
få in tillräckligt bra bollar för att deras spelare ska kunna göra något med det. Så vi får fortsätta jobba hårt sista 45 och så ska vi ha de här tre pinnarna. Ja, jag tycker ni är bra i alla fall. Har du någonting, jag vet att du inte kommer säga det, men har du någonting att säga om straffsituationen? Nej, jag såg inte riktigt. Så jag lämnar den till domarna. Ja, det är bra. I alla fall, kul. Tack ska du ha, Petter, så länge.